Hej! Och nu startar jag tiden också. Och så sätter jag det till time 0. Ja, oj. Men välkomna till ett ultra hardcore avsnitt. Ja, och var är vi någonstans? Alltså, ja. Emil installerade om sin dator och glömde ta med världen. Nej, jag skaffade en ny dator, sen installerade jag om den gamla så jag kunde inte ta över den. Varför installerade du om din gamla? För jag ska sälja den, eller jag har redan sålt den, den ska bara skickas iväg nu. Okej. Okay. Så, ja. I alla fall, jag vill inte ha alla mina gamla filer där på. Till han som, nej, han fick inte ha dem. Nej. Jag vill ha dem kvar. Vad ska vi göra egentligen? Vi behöver gräva ner. Det är vad vi behöver göra. Så jag börjar gräva ner. Du kan börja gräva ner ett annat håll. Ja. Så ja, vi är i en ny värld. Vi var tvungna att göra en ny värld. Vi kan visa vår inventory. Så här är vår min inventory. Ja. Det enda som egentligen har ändrats är alla tools då. För att det är ju helt nya. Ja. Så, ja. Om ni inte tror oss kan ni kolla på förra videon och sen kolla på denna. Så. Ja, i slutet av förra videon så... vi kanske har några cobblestone blocks fel, men eftersom att vi inte har grävt ner någonstans här och jag tittade på där vi inte hade börjat gräva ner. För det var jag som grävde i förra och jag fick med sig cobblestone. Ja. Jag hittade lite iron här också. Jag hittade iron nu. Okej. Det är bra. Jag har 6 iron booster. Ja. Vi är på layer, vänta, hur mycket ljud har vi på? 50%, oh, nice. Eller vänta, jag tror det är... Jag tror inte jag, nej. Jag måste fixa så att Windows inte ändrar mina settings varje gång jag går in i Skype. Ja. Jag har en skeleton här borta. Oh damn. Om jag kan hitta grottan så kommer jag försöka döda honom. Det beror på hur det ser ut. Så om ni tittar på serien och inte kollar på första episoden, ni borde nog göra det. Ja. Vi förklarar lite mer hur det liksom serien är där och sånt så. Ja, och hur den kommer fungera. Ja. Lite mer kol. Jag hör den här skeletonen jättehögt. Var är han? Jag hittar inte ett skit. Jag hittade en massa kol. Okej, sätter du på tiden by the way? Jo. Bra. Så, ja. Ja, ja. Vi borde nog... Jag hör inte den skeletonen längre. Jag hör ingenting. Nu hör jag honom. Aha, han är över mig, tror jag. Okej. Låter som att han är i typ vatten eller någonting. Ja. Oh. Eller han kan inte vara i vatten, men att det är vatten någonstans i närheten. Det blir en creeper vatten. Det är en massa dirt, ja. Jo, det är här borta. Helt klart. Fast mina headset brukar lura mig som att dessa är fucking stereo. Ja. Alltså, nej, jag... Vad är det? Oh, min pickaxe dog. Ja, jag har flera stycken. 2 stycken. Au. Ja, jag gör något. I make some pickaxes. Jo, yeah, jag kan inte hitta den. Hur kan jag fortfarande höra den? Jag är typ aslångt bort nu. Jag vet inte vad som gräver. Se till om hjälp. Massa grus, jag ska ha flint. Så ja, målet är då att döda draken som vi sa för episoden. Mhm. Jag spelade detta med... eller på Marcus stream faktiskt. Fast det... massor med lag. Då spelade vi inte in och för att... om vi ska kunna spela in och ladda upp så måste alla spela in det. För annars så är det lite sådär om man kan typ... om man typ dör och så kan man inte se någon som dör av mig. Håll med dig. Och bedrock. Jag borde gå upp lite. Typ. För det... För att, eller jaha, jag tror du menar typ... Ja, nu hittade jag grottan. Men witch! Oh, shit. Okej, det är det värsta. Ja. Det är det värsta som man kan hitta just nu. Så, vi går därifrån. Och så fortsätter vi att hämta den dumma skeletonen.
Han får fan bara gå runt här. Vilken måskås i skeleton. Det är så många fladdermöss. Alltså sluta pipa. Håller med dig. Jag hör också dem. Jag heter med Iron. Hej då. Oh, jag med. Iron borde antagligen smälta det snart till Iron Armor. Mm-hmm. Oh, jag hör ett cave. Ett cave? Det heter väl ett cave? Nej, en cave. Och en grotta. Ett cave, en grotta. Nej, en cave. Fast det är... Ja, nej, en grotta är det bara. Ja, cave engelska. Okay, fast man säger ju cave... Nej, man säger inte cave-et. Cave-et? Nej, man... Nej. Som är liksom flera. En cave, flera. En cave, flera caves. Caves, ja. Ja, va? Ja. Jag kommer ner till dig. Hörde du så här ljud eller bara monster? Jag hör en monster. Okej, okay, jag kommer ner till dig då. Så letar vi tillsammans. Varför tar du inte kol? Det tar jag visst. Du har typ skiffat flera stycken. Men det orkar inte de där. Ja, så mycket. Den är här någonstans. Eller så är den bakåt, jag vet inte. Vi kommer behöva, om du typ hittar lapis och redstone och sånt, så behöver vi ta det också för att kunna få XP. Här är redstone. Jag kan ta det. Nej, du måste ha iron pickaxe. Jag har iron pickaxe. Hittar jag guld innan? Ja, just det. Vad fasen är de? Vart har du gått? Du har inte ens lyst upp. Du vet att det här är livsfarligt det du har gjort här. Kolla här, här kan mosbana hela tiden. Vad är det? Ajsan. Men vad fasen är cave-et? Alltså, aha. Caven. Ja, ja, ja. Åh, jag hör monster. Ja. De är här uppe till vänster, tror jag. Fast, lyssna inte på mig, för jag brukar vara väldigt dålig, som du kanske märker. Nej. Ja, där. Ja, du, okej, så du ska bara gå in alltså. Du kan inte typ titta in först innan du öppnar det så att alla kan komma till oss. Det är livsfarlig. Det känns som att zombies är över oss dock. Ja. Jag ska titta in här. Kan jag se några ben? Nej, jag tror att detta är inte ens den grottan där alla monster är. Wow. Det var ju inte så livsfarlig alltså. Nej. Eller jo, om det var den grottan. Ja. Okej, ingen diamant i alla fall. Kol och redstone där borta, men det är ingen idé att ta det. Nej. Men var är det så här? De måste vara precis här. De måste vara ovanför oss. What the fuck? Alltså jag är helt mindfucked. Ja, precis här över där. Ja. Kan du göra en... placera en ugn och smälta lite iron för mig? Ja. Jag har 35 iron. Nej, så jag har bara 14. Jag gör några stycken ugna. 4. Ja, vi behöver mat igen också. Okej. Okay. Jag lägger mat i längst upp till vänster. Dela upp din iron. Och så lägger du ner den två nedersta. Ja, men jag har en skitsam. Lägg resten där. Det är bra. Sådär och sådär. Så jag gör bara en pickaxe. Du kan fortsätta gräva om du vill. Ja, men jag vill utforska cave-et här uppe. Men jag vill ha iron armor först. Det var det som... Nej, nej, vi behöver inte. You sure? Vi har inte sett ut för en hel set, har vi? Jo, eller? Eller, du menar två? Nej, nej. Nej, det har vi inte. Eller jag kanske. Vi behöver 48 för det. Nej, jag hade 35, du hade... 14. Och jag gjorde en pickaxe.
The fuck, oh nej. Oh. Gå inte framför mig. Vad gör skeleton, du? Skeleton. Vad gör du? Du kan inte öppna upp mer här. Då kommer jag få skeletons på mig. Ja, jag vet, men det är ganska farligt om båda ska slås. Kan vi slå varandra? Då. Okej, jag går och kollar på Iron. Oh shit. Så mycket monster. Jag hörde ett... Ja, det är lugnt. Okej, oh, jävlar! Pilarna bara studsar. Uh-huh. De var i sönderblocket som de sitter i. Okej, jag hör fortfarande någonting i vatten. Och jag hör det så. Witch! Spring. Spring. Vänta, jag får men han är fast, han kan inte komma. Så. Jävlar. Är han i vatten? Jag såg inte riktigt. Det är mer zombies här borta också, jag börjar gräva efter dem. De går runt. De går runt. Okej, Emil, kom ner. Hä? Du har en massa iron här. Okej, jag ska bara hitta den här grottan. Här är den. Jag tror inte ens det är en grotta, det är bara en håla där två stycken zombies spanar. Alltså, vad fan. Jo, det är en grotta, okej. Okay. Är det du som går? Ja. Okej, okay, bra. Gjorde du iron armor för mig? Det ligger där nere. Okej, okay, kan jag hämta det? Okej. Okay. Eller är det klart? Nästan. Ge mig lite nytt iron då, så jag kan smälta det och ge dig en full. Där är 4 bitar. Ja. Yeah. Så som sagt, vi behöver 5 stycken diamanter minst. Jag skrev också i beskrivningen för videon att om vi lyckas döda Enderdraken utan problem så kommer vi antagligen fortsätta till en Wither om det är möjligt. Oh, damn. Ja. Så ja, det är egentligen tänkt att den ska komma på onsdagar med, men... Nej, vi gör något annat på onsdagen tycker jag. Ska vi? Så vi avslutar denna serien en gång i veckan. Men då kommer det typ ta skit lång tid. Nej, nej då. Jag har bara 22 iron. Da. Oj. Men... Jag hade lite på mig nyss. Jag har 16 iron på mig. 16? Ja. Oj. Alltså osmälta. Aha. Oj, jag smälte en kol, eller ett trä. Smälter du träet? Okej, det är en stor håla där. Stor lavahåla. Oh damn. Hur kom ens... Här var det. Okej, okay, det var ingen mer grotta där. Jag hörde ingenting på vägen vad jag vet. Det är dock hitåt. Var ungefär var denna... Witchen som du snackade där. Frågan är om jag skulle kunna gräva runt. Jag kommer. Jag är iron armor till dig. Ah, Emil. Det är silverfish här. Nej, det var bara för att jag har vatten här. Emil. Oh. Tackar. Varsågod. Ja, vänta, akta dig, jag ska gå in här. Jag borde kunna slå ihjäl den här witchen. Ja. Ni är jävligt risker också, se ut. Han är död. Jag såg upp. Vi får se om det är något mer här. Det är en creeper här. Halvhjärta. Wow. It's K-mate. Börja inte ta mer såna. Nej. Så vad är det egentligen vi är ute efter just nu? Vi en till creeper. Oh. Diamond. Oj shit. Alltså varför? Du kan rakt i vägen ju.
Ja, men om jag går före dig så går jag oftast... Va? Du reggar HP? Oj. Ja, men ja, det får du fixa. What the fuck? Vänta, kan det vara för att jag är i 1.7.2? Nej. Nej. Alltså... Så... Men vänta, slå mig en gång. Med svärdet. Svärdet. Ja, med C-svärdet. Sådär, för det var där jag var vid. Ett hjärta ner. Nej, nu reggar jag inte vad jag vet. Vad av spindel? Konstigt. Ja. Ja, skeleton också. Spring. Är han efter mig eller dig, vet du det? Dig tror jag han sköt efter dig. Ja, det kände jag. Ja, han kommer här nu. Och jag borde kunna... Eller vänta, kommer han se våra ben? Ja, det kommer han. Okej. Okay. Jag kommer behöva gräva under honom här. Jag behöver mat. Jag måste gå tillbaka och hämta maten som vi la våra ugnar. Du kan försöka gräva under där och slå hans ben. Skeleton hans. Mhm. Okej. Hala, vi la inte in någon kol där maten var. Vad bra. Oh my god. Oh, fuck, han är... Okej, det var nära, men jag klarar mig. Släppte du ut honom? Nej. Vad hände då? Han gick ut. Har du spelat detta innan? Ja, men jag fick honom nu, han är död. Okej. Okay. Det är lugnt, mate. Sorry. Hade du någon vanlig beef? Okukt. Ja. Ja, 13. Kom tillbaka och lägg i det här då. Okay, mate. Varför delar du inte upp det? Vadå? Jaha, använder vi alla. Jag tror det bara var två, de två. Okej. Okay. Ja, jag går ut för att se cave lite mer. Men vi är ganska högt ut nu för att hitta diamonds, va? Eller vad är vi på? Ja, vi behöver ner. Fyra, vi måste ner. Ja, jag börjar gräva ner istället då. Men finns det inte mer, eller finns det någon väg ner där borta? Inte vad jag såg. En annan regel vi antagligen kommer köra med att vi inte ska branch mina för att det är ganska tråkigt att titta på. Okej. Okay. Ja, det är väldigt tråkigt att titta på. Ja. Spindel. Där. Fick honom. Vi kan slänga bort. Nej, jag behöver det. Jag skulle kunna göra några... Vänta, plocka upp string om de droppar. Ja, såklart. Har du någon string? En. Okej. Okay. Jag tar med mig dessa furnaces nu och kommer upp till dig. Ja. Så där. Hur mycket guld hittade du förut? Eller två. Okej. Okay. Åh nej, här tog cavet slut. Vänta, jag hör. Och jag hörde en spindel. Åh, jag hittade direkt en ny. Nej, här var inte mycket. Jag hör en zombie. Vänta, var du här? Ja. Var du här? Ja. Varför använde du inte ett facklor överhuvudtaget? Det gjorde jag. Ja, men jag la ner dessa. Ja, det var helt mörkt efter lavan. Man kan inte liksom se någon. Vilken lava var kvar? Den här, den rann hela vägen ner. Brukar du för? Aha, men då. Vad mer iron här i taket? Men det var en zombie här som jag borde hitta. Ja, jag har en zombie här borta. Det är en talen samma, men... Och jag har en spindel också. Oh, jag hittade den. Okej. Okay. Kom. Är det en stor grotta? Jag gräver ner mot en zombie nu också som jag hör. Och en spindel. Mm-hmm.
Oh, zombie. Nej, jag är på 24. Åh, jävlar vad mycket jag hör nu. Jag hör skeleton, zombie, spindlar. The fuck, baten sover. Lyssna. Oh my god, sicket cast cave. Ja. Var är de här? Där har vi någonting. Ja, det. Vad gör vi nu? Jag hittar ingenting mer. Jag har grottat här borta. Jag har stor grotta. En stor. Där ser jag zombies. Är den här skelettet här? Ja, det är det! Okej! Okay. Ja. Därifrån... Oh my god! Din jävla creeper face! Känns som att jag var inne till en creeper, okej. Okay. Jag gräver ner här. Vi gör över tiden. Oj. Så, ja. Gillar videon. Ja, gillar videon. Vi borde nog inte gå upp någonstans. Nej, vi kommer, vi kommer fortsätta här i nästa episod. Så ja, vi ses då. Ja, hej då. Hej då.